Klockan är 7 på morgonen och här har vi Mange. Ja, just det. Jättepigg och jätteglad. Jätteglad. Ska se om vår tredje medlem behagar haka på oss. Han är där uppe och gör sig klar. Vi har packat. Det är helt, ja, jättefullt här. Titta hur mycket grejer. Ja. Sen bajs Johan inte med. Nej, han bangar idag. Se om han kanske liksom är med oss i själen. Det vet vi inte riktigt än. Det tror jag. Hoppas det. Over and out. Syns om en timme. Var det bra att köra då, John? Jättebra. Ja. Åker i 300. Och vi vet vart vi ska, va? Ja. Mm. Stora viken. Just det. Vi vet alltid vart vi ska. Ja. Sen har vi åkt vilse. Det kanske var längre fram. Ja. Vi är inte vilse. Vi är bara lite... Vi bara tittar på nya miljöer. Ja. Nu är vi framme vid det första målet då. Ja. Cementfabriken vi ska köra. Jag tar fram sniper-riflet här ifall det kommer någon ogärningsman vi måste skjuta av. Idag. Ska spela in film. Ja, om Urban Explorer-gäng som är jävligt tuffa. Urbana gäller. Ska vi springa vidare? Kör, om du vill. Där, nu kommer folk. Så populär kommer häst också. Nu kommer hästen från... Det är så här populärt promenadstråk där. Ja. Här blir vi störda i filmningen hela tiden. Ja. Vi är pensionärspatruller. Vi får flytta på den här ifall man vill. Ja, ja Madde, hur går det då? Det går jättebra. Det går jättebra. Vi är jättesega. Nej, det går jättebra. Titta, en häst. Ja. Tada. Hej. Ja. Nej, det är bara gå. Du. Ja, ja, det är bara att köra. Vi står på ett drån. Ja, ja, precis. Det är det vi förbereder för. Vi ska göra någon slags... Filmar vi det också? Vi ska göra någon slags sketch, det är tanken. Mange får köra last show så länge. Ja! Vad fan vänder du? Nej, det är action, det är action. Vi fångar dig med ett vildstol. Ett halvslag på det. Och med egen part. Ah, gud vad du... Ah! Ja, alltid såhär... Du kan ju inte göra någonting försiktigt alltså. Det är så här, alltid såhär full kraft. Den här kan hålla dig. Man ser verkligen vad han bara... Ja, jag vet inte varför jag var sen. Det är som att du typ som maxa i bänken. Ja, det är samma kraft. Jag håller den här också. Mm. Alltså, som tur är jag jävligt tuff alltså. Ja. Hade det varit en vanlig människa hade den gått av. Ja. Kom nu lite mer hit. Nu kommer han, pappa Keno. Gör en sån här. Ja, sån där. Ja, men det är nu lunch här. Inslaget sponsras av Drickfärg. Och... Ah, mini yogi jalla eller vad det filmar när jag äter, det är så sexigt. Mm. Nej. Vilka sexiga killar. De vill du ha, va? Mm. Med lite smör på. Och de här får jag hänga med hela tiden. Stört. Blegen. Alla tjejer är så avundsjuka. Vi saknar bara fyrtornet. Johan. Ja. Annars kör vi kompletta. Fyrboken. Fyrboken. Det är fyrer. Fyrboken. Det är fyren. Ja, jävla skillnad. Du ser så här jättevältränad ut här. Och så går du ur bild. Och så... Nej, men när man kollar på det så, då ser det ju som du brukar. Här ser det ännu värre. Alltså det är jätte så här... Jag har gjort för film. Ja, jag tror jag har ställt in så här typ två större armar. Så, nu går vi. Nu ska vi kolla ett kalkbrott här i, vad heter den? Vart är vi? Nynäshamn kommun. Ja, vi är mot Stora Vika. Ja, Stora Vika. Vi har nyss spelat in en liten parodifilm i den här coola byggnaden. Det är en cementcistern här, tror jag. Ja. Så helt häftig. Sen en film vi kommer lägga ut på vår YouTube-sida, Free Movie Brothers. Mm. Glöm inte att följa Madde på sin egna. Ja. Så kan ni följa våra äventyr på Madeleine Karlsdotter på YouTube. Och så Manges träningsvideos på... Ja, som inte ens kommer ihåg. Det är ingen som vill titta på det. Alltid trevligt. Det är så här man ska hålla en vlogg, så här. Ja. Så måste man göra, det är korrekt.
Vad fan är ni då? Vi har filmat fel hela tiden. Nu går vi här helt naturligt. Ja. Det är så här vi alltid gör. Med en arm rakt utsträckt. Filmar han sin biceps där också. Ja, jättebra. Ja, men jag har sett någonstans på andra sidan. Ska finnas någon sån här grupp? Alltså, jag känner ju gruppbild här. Alltså, alltså därifrån och ut här när vi står här. Det tycker jag också. Mm. Kom ner! Kom ner från berget! Så, nu är det fototime. Det viktigaste. Det är helt naturliga fotoställningen. Jag tar av tröjan också. Det är naturligt att bara titta ut över havet. Här sitter jag på min sten och tittar. Fortsätter vi våran spännande färd mot nya skärtiga mål. Jag ser redan ett mål faktiskt här borta. Ser du den hemliga dörren där borta till vänster? Och jävlar där. En liten dörr som går in till vänster. Tja! Det är väldigt fint. Wow! Vad fan är det här? Ja, vad har det här varit? Jag ser inte ens en hål. Ja. Vad är det för små hål? Det var spindlar man hade. Vad är det för någonting i det här så kallade sjön? Om det är som det är ute vid oss där. Nu har vi sett en bäver här i området och han tycks bo i någon plankhög. Där sitter han. Gottar sig. Åh, vad han är hungrig. Vad tror ni om Johan skulle titta ut huvudet i indianskrud? Så han följt efter oss hela kvällen, hela dagen. Nu är det mer fotodags. Ja, det är som fotograf. Oj, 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 det här blir bra. Korpar. Korpen flyger. Här de begravdes, de gamla etruskerna. Det var ju finare där borta. Det var finare där borta. Ja, men det här var lite fint också. Ja, det var fin här där borta. Åh, här är en cave. Åh, jävlar. Lotta. Nu kommer ett twist drömhus där framme. Ja, han bor väl där. Han Pennywise bor ju där säkert också. Hi, Georgie. Want a balloon? Ja, som alla... Det där finns en toa där. Som alla gör. Ja. Jag tittar på gruppen här. Här är klottrare var det här också. Var de inte varit. Det är så jävla intressant. Ja, det är inte ofta man hittar ställen. Ja. 145 000 kvadratmeter. Ja. Det är som hittat. Åh, för fan vad äcklig kollega med proppskåpen. Öppen planlösning. Vad är det? Jag vill in, jag vill in. This was fucking cool. Jävlar, det påminner om bunkern liksom. Ja, faktiskt. Håller de upp så gärna så. Fina proppskåp. Vi är ute igen. Här är några jävla hus där upp också. Men fan, det är ju massa jävla grejer. Det här var en sån där jävla skit som låg uppe i backen. Ja. Vi går upp för trappan glada. Lalalala. Åh, det där är ju värsta skräckhuset det här. Fan, det var ju ännu äckligare. Det är ju gudomliga internetplatser. Kolla här, vad creepy. Ja, det är lite samma struktur. Kanske samma arkitekt. Ja. Postmodernistisk misär. Är det en glass? Nej, är det en glassbil? Det är glass, glassförsäljning. Ja, det får du också. Man, det går först du som är orädd. Mm. Och gammeldags. Gammeldags. Ja. Det här är ju...
Här är klockren. Är det någon som har bott? En sko. Ja, fan, Twist kommer ju för fan få... Orgasm? Ja, orgasm i byxan. Då. Kolla skon här. Sådana där görs inte längre. Nej. Det skjuts ju kaklat där också i någon gammal slakt... slaktbo. Kommer man runt där, eller? Ja, man kommer in där. Jag ska bara kolla vad det här är. Det var här Bagarbosse bodde. Mm. Baskerbosse. Kommer du in där, eller... Nej, det är bara när jag kryper in. Kan du tända din mobil igen nu? Nej. Jo. Jag tror faktiskt inte det. Mm. Nu ska vi lysa in här. Har du stått? Inte så. Nej, det är... Nej, men det är bara jag måste, där. Jag måste titta. Där. Nej. Det är typ en pissar, eller? Ja, det är... Kanske en liten gammal toalett. Skulle du ha sagt det om det fanns en mugg, Madde? Nej. Jävlar. Aldrig. Det här, vad fan. Det här, kolla härifrån liksom. Creeper här, det är typ så här fredag den 13 där han bor liksom. Ja, alltså tänk dig när det är lite skymning på det här. Oh. Alltså vad man ska... Nej, men så är det så här genväxt och så här. Ja, vi måste rita upp Chris. Eller så håller vi det hemligt. Ja. Så, när han fyller år tar vi hit med förbundna ja. Ögon. Så bjuder vi på tårta där. Ja, sen vi visar aldrig vägen. Nej, nej. Vad fan? Var är jag någonstans? Det säger vi inte. Jag föreslår fortfarande Rimbo. Det har en helt annan charm. Alltså det här är ju typ ett sånt här madhouse. Många vad vill du säga om Rimbo? Ja, det är ju en fantastisk plats. Det är där jag kommer sluta mina dagar. Alltså, när jag får, då kommer jag få frid. Liksom, äntligen i livet kommer så jag få. Så är det någon frid. Tjej som kommer från Rimbo ja, som kollar på det här? Ja, till då. Då pratar ni med mig. Ja. Kan ta kontakt via Facebook. Mange Bange, det blir Mange jättebra. Bange. Men hur som helst, det här ser ut som ett jävla lustiga huset för skräp. Åh, för fan. Åh, den här ser ju rätt vass ut. Typisk etruskisk. Rätt fräscha grejer i den här månaden. Här är det. Vad fan är det här för äckliga grejer? Ja, det är koppling. Typ. Mm. Hallå! Hallå! Aha. Oljegrop. This is fantastic. Ja. Counterfoto. Ja. Jag har fått det. Visst är det när etrusken tar sig ut ur det? Ja, det får jag se på smidighet. Det var snyggt. Ja. Nu är vi på baksidan av den här jävla cisternen. Ja, det är stor alltså. Mm. Gigantisk muskelmassa. Här kan man klättra upp. Kan man ha så här... Fast man vill inte gå på det taket för sig. Det var skräckfilm. Här är ju en genväg. Det är baka på rumpan som är rovdjur. Ja. Nej. Nej, fan heller. Kynda, Madde, kynda. Ja, åk på rumpan nu. Det ser ju jätteroligt ut. Jag stoppar undan kameran nu, men om jag överlever så kommer ni se mig i nästa klipp.